Kan Vad ska jag göra med henne? Ge henne ett sånt där ben som ligger där. Det var Dagis hundar som kom in och skällde ut oss. Det hördes inte så bra. Jag förstår. Lägg den. Nu kör vi på samma sätt igen. Och att ni går ut. Du kommer in. Vänta med motbetingningen där. Våga vänta lite. Bra. Ge honom en till. En till där. Bra. Nu kan du gå in. Bra. Och så går ni in igen i rummet. Och så kommer vi